här inne nu då. Sen som att ha uppe fönster. Man får ju massa ovälkomna insekter. Ja, förhoppningsvis hoppar han inte ner på mig och dödar mig. Hej allihopa, så jag ursäktar bara att jag inte har så mycket smink på mig idag. Jag vet inte, jag känner inte bara för att sminka mig idag. Så jag hoppas att ni vill kolla på mig ändå. Men idag kommer jag faktiskt se en video som jag aldrig gjort förut. Det är en sån här sponsrad, produktaktig video. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla det. Men jag blev kontaktad av ett företag som heter mittnamnhalsband.se. Och de ville skicka mig en av deras produkter. Och så sa jag självklart ja, det får ni jättegärna göra. Så att i den här videon kommer jag att visa er vad jag fick av dem. Och prata lite om vad jag tycker om deras företag och allt sånt där kul. Så förhoppningsvis så vill ni fortsätta kolla. Och ifall ni vill göra det så skulle det vara jättebra. Annars kan ni bara stänga ner videon. Ni behöver inte kolla om ni inte gillar såna här sponsrade videor. Det är helt okej. Okay. Men ja, vi kan väl köra igång. Så mittnamnhalsband.se är ett företag, en sida där de gör typ egengjorda smycken. Jag vet inte riktigt hur man ska förklara det, men de liksom gör det speciellt för den som man ska ge den till eller till sig själv. Till exempel det som jag fick skicka till mig är det här halsbandet som det står Linnea på, som jag valde ut då. Och jag har haft ett sånt här halsband förut, det står Linnea, men det var liksom ett billigt och det tog typ, det gick ju sönder efter bara några dagar. Så det var verkligen jättekul att jag kunde få ett sånt här som är mycket bättre kvalitet. Det är verkligen jättefint. Jag tror jag kommer få väldigt mycket användning av det här. För att jag vet inte, det är liksom speciellt för en själv och sådär. Och de har även flera armband också och halsband. Som man kan bara liksom göra speciellt för den som man ska ge den till eller till sig själv. Jag tyckte, det är nog det bästa sättet jag kan förklara det på. Du kan liksom skriva namn, din bästis namn. Du och din bästis namn, eller du och någon annan kompis, eller du och din partners namn, jag vet inte. Något sånt där i alla fall, som är liksom bara speciellt. Jag vet inte. Jag fick även ett sån här litet kort av dem, som jag tänkte läsa. Och det står, hej Linnea, tack så mycket för att du har tagit tid att skriva en recension om en av våra produkter på din blogg. Ja, det blir ju video för mig då. Den produkt du får är helt kundanpassade och personlig. Jag kan inte läsa. Den produkt du får är helt kundanpassade och personligt speciellt för dig. Jag hoppas att du gillar att bära dig lika mycket som vi gjorde när vi tillverkade den åt dig. Du kommer också att få en liten extra vara som bifogat som tack. Lycka till med bloggandet, med vänliga hälsningar Ella, som du var tjejen som jag fick kontakt med. Och det som jag fick var den här söta lilla nickeringen. Det är så love på. Så jag kommer ha deras sida länkad i beskrivningen och även till det halsbandet som jag valde ut. Och sen är de så snälla att de också ger en liten rabattkod. Vi ska se här hur mycket rabatt det är. Jag kommer inte riktigt ihåg. Ni får 10% rabatt om ni skriver in rabattkoden bloggen ner. Så alltså inte bloggen ner slide utan bloggen ner. Det kommer stå i beskrivningen. Ifall ni nu skulle vilja köpa något från den här sidan så har ni lite rabatt. Asbra! Så jag hoppas att ni gillar den här videon och ifall ni är ett företag som skulle vilja ta kontakt med mig på någon konstig anledning så får ni gärna göra det. Min mail finns också i beskrivningen. Så ni får sitta gärna och kolla beskrivningen för där skriver jag det mesta av informationen. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Glöm inte att gilla videon och prenumerera så ses vi snart igen.